Välkomna ska ni vara allihopa till Bokstarts webbinarium. Jätteroligt att ni har anslutit er till oss för att lyssna på dagens webbinarium. Jag heter Lotta Briljup Björnstad och jag är enhetschef på enheten för litteratur och bibliotek på Kulturrådet. Vi ska prata idag om vad Bokstart är för någonting, vilka bidrag som det är möjligt att söka. Vi ska berätta lite grann om uppföljning och andra aktiviteter som vi har på gång inom Bokstart. Och vi ska prata lite grann om framtiden också. Framåt 11:30-tiden så kommer ni att ha möjlighet att ställa era frågor. Och ni kan ju ställa frågor i chatten, men vi kommer att svara live. Vi är 5 stycken med från Kulturrådet här idag. Och jag tänkte lämna över ordet till mina kollegor så att ni ser vilka från Kulturrådet som är här idag. Och jag lämnar över ordet till Anna Hellgren. Hej, vad härligt att ni är med här på webbinariet för Bokstart. Jag heter Anna Hellgren och är handläggare här på Kulturrådet för just Bokstart. Men har även frågor rörande läsfrämjande och inköpsstöd för folk- och skolbibliotek. Jag jobbar då på enheten för litteratur och bibliotek. Och vi är ett gäng från Kulturrådet, så nu lämnar jag över ordet till Nina. Ja, hej hej. Jag heter Nina Suvatan och jobbar precis som Anna Hellgren som handläggare på Kulturrådet inom enheten för bibliotek och litteratur. Jag jobbar med Bokstart och precis som Anna också med andra läsfrämjande bidrag och insatser. Vidare till Annette. Hej, Annette Tingström heter jag. Jag är webbadministratör på Kulturrådet. Och jag kommer vara behjälplig med tekniken idag. Och bakom kulisserna finns också min kollega Stefan. Och jag heter Stefan Zackrisson och jobbar som kommunikatör på Kulturrådet. Och jobbar med litteraturbibliotek och däribland Bokstart. Och jag kommer hjälpa er i slutet med frågorna som kommer in. Som Lotta sa innan så kan ni ställa frågor under webbinariets gång i chatten som ni ser till höger. Och så svarar vi, hjälps vi åt att svara på de frågorna efter presentationen. Runt 11:30 svarar vi på dem. Ja, då ska jag inleda med att börja med en presentation om Bokstart, om bokstartsbidragen. Och då blir det jag som är Nina Suvatan då och min kollega Anna Hellgren, det är vi som är handläggare för Bokstart, som kommer berätta lite kort om vad Bokstart är och om bokstartsbidragen. Och vi kommer då att visa en PowerPoint. Så jag ska börja med att berätta lite kort för er om vad Bokstart är. För många av er kommer det här redan att vara bekant, men för vissa av er kanske Bokstart är nytt. Bokstart är alltså en nationell satsning med syfte att stärka småbarnsspråk och läsutveckling. Och när vi säger småbarn, då menar vi alltså de yngsta barnen, de som är mellan 0 och 3 år. Och det handlar om att skapa förutsättningar för alla barn att utveckla ett språk som är så bra som möjligt utifrån deras specifika förutsättningar. Och som gör det möjligt för dem att utvecklas som individer med förmåga att aktivt delta i samhället. Bokstart vänder sig till föräldrar och vuxna i småbarns närhet med syftet att tidigt stimulera språkutvecklingen. Och föräldrar uppmuntras att prata, läsa, sjunga, rimma och ramsa med barnet. Och på så sätt så utvecklas barnets språk och läsintresse. Och vilka mål har vi då för Bokstart? Jo, målen är att stärka föräldrar i deras betydelsefulla roll för barnens språkutveckling. Ett viktigt mål är att utveckla samverkan mellan folkbibliotek, barnhälsovård och förskola samt med familjen. Och ytterligare ett viktigt mål är att öka och sprida kunskap om småbarnsspråk och läsutveckling. Vi brukar prata om att det här är ett familjecentrerat arbetssätt med barnet och familjen i fokus. Och Bokstart bygger ju
på samverkan mellan då folkbibliotek för barnhälsovård, som ju alla har uppdrag kring småbarnsspråkutveckling och som ju alla också är då arenor där småbarn och deras vuxna vistas och har då möjlighet att mötas av ett liknande budskap på de olika arenorna. Vi pratar också om family literacy och vänder oss därför till hela familjen för att ge stöd utifrån den insikten att familjen har en väldigt viktig roll för barnets språk och läsutveckling. Då kommer jag berätta lite mer om Bokstart Sverige. Det är ju ett spännande företeelse. 2014 initierade Kulturrådet Bokstart i Sverige. Och under 2014 till 2017 så var det 5 stycken pilotprojekt inom Bokstart. De 3 första, Göteborg, Landskrona och Södertälje, hade fokus på, i socioekonomiskt utsatta områden, hembesök som modell. Och samma koncept körde vi sedan i 2 piloter i Region Jämtland, Härjedalen och sedan Västernorrland, där man också hade fokus på inlända och asylsökande. Och där var det glesbygd också som utforskades. Men 2017 fick vi ett regeringsuppdrag som vi har nu fram till 2020. Så det här är vårt sista år i det nuvarande regeringsuppdraget. Vi har i regeringsuppdraget 10 miljoner kronor att fördela på Bokstart. Det som är nytt utifrån den gamla pilotprojektperioden, det är ju att hembesök görs, men vi utforskar också fler metoder utifrån lokala behov. Det var ett önskemål efter de här första 5 pilotprojekten. Vårt uppdrag är att utvidga Bokstart till fler regioner och kommuner. Och vi ska också jobba för en ökad samverkan mellan bibliotek, barnhälsovård och förskola. Och inom Bokstart så är det viktigt det här med kunskap och erfarenhetsutbyten. Så bokstart.se ser vi som vårt kunskapsnav. Och vi jobbar också med en dela och lärkultur. Och nu så ska vi komma in på den delen som handlar om våra bidrag för Bokstart. Viktigt att börja med här kanske är att berätta om årets ansökningsperiod och den ligger mellan den 25 augusti och den 22 september. Vi vill också börja med att berätta om att det är på Kulturrådets egen webb, kulturrådet.se, som ni hittar den viktiga informationen om våra bidrag. Och det är också här som ni loggar in i online-tjänsten för att både söka våra bidrag och för att sedan redovisa dem. Här hittar ni också kontaktinformation till oss handläggare. Och mycket av det som vi berättar om idag kring bidrag och redovisningar hittar ni här på Kulturrådets webbsida. Om vi då går in på bidrag som man kan söka för Bokstart så är det ju språknätverk som vi har. Det är ett ettårigt stöd och ni kan då söka för max 50 000 kronor. Som ni hör är det då ett ganska enkelt och inte så omfattande bidrag. Det är en signal till det. Och det här är ett bidrag som ni kan söka för er som vill just utveckla regionala och kommunala språknätverk just med fokus kring småbarns språkutveckling 0-3 år. För det här handlar det ju om att bygga, att utveckla eller förstärka nätverk för kunskaps- och erfarenhetsutbyte. Det handlar om att stärka samverkan i kommun eller region och möjliggöra för samarbete långsiktigt och längre fram. Nätverk, det kan bestå av representanter från folkbibliotek, regional biblioteksverksamhet, barnhälsovård, förskola, logopedi. Ni ska ju tänka in vilka som jobbar med småbarns
språkutveckling i er kommun eller region. Här är det viktigt att tänka, vem kan söka? Huvudsökande är alltid folkbibliotek eller en regional biblioteksverksamhet i samarbete med minst ytterligare en aktör inom barnhälsovård och eller förskola. Men vi ser även organisationer i som kan ingå som samarbetspartner eller familjecentral, öppen förskola. För vad kan ni då söka? Jo, söka för träffar med nätverket, för workshops, kanske coachstöd, vikariekostnad, ersättning för det, stöd i kartläggningsarbete, hur ser språkutvecklingsarbetet ut i just vår kommun eller region eller för andra fortbildningsinsatser. Men ni har ett maxtak på 50 000 kronor. Bra att veta för er är att stödet kan sökas bara en gång per år. Och det är nu då den här perioden 25 augusti till 22 september. Och du kan bara söka antingen projektbidraget som Nina kommer prata om snart. Eller det här nätverksbidraget vid samma ansökningstillfälle. Så ni måste välja, ni som vill igång och söka. Men språknätverk är också ett bra sätt att söka innan man söker projektbidrag. Att man först har ett års språknätverk sen söker för projektbidrag. Ni kan söka som kommun även om ni ingår då i ett regionalt språknätverk som får bidrag. Så det är viktigt att tänka på. Ni kan ha olika inriktningar. Ni kan också söka till exempel för ett nationellt minoritetsspråknätverk. Lite smalare. Och ha inom er kommun. Bidrag kan bara ges en gång till ett och samma nätverk. Så ni kan bara få en gång under bokstartstiden. Blir ni sugna att börja formulera ansökan redan nu så finns det en kopia av ansökningsblanketten upplagd på webben. Nu Nina, ja. Projektbidrag. Då kommer jag in och berätta lite om projektbidragen och det finns en del överlappningar här. Till exempel när det gäller huvudsökande, även här så handlar det om folk eller regionbibliotek. Och även här ska det vara i samarbete med minst ytterligare en aktör inom barnhälsovård eller förskola och gärna med båda. Men organisationer i civila samhället kan alltså också ingå som samarbetspartner. Det är ett utvecklingsbidrag som kan sökas för upp till 3 år om man söker 1 år i taget. En sak som vi kan berätta om som man kanske inte känner till, men att de kommuner som nu ingår i ett regionalt projekt med en regional ansökan även kan göra en egen ansökan, både när det gäller språknätverk och projektbidrag. Och vad kan man då få bidrag för när man söker projektbidrag? Jo, bidraget ska ju använda regionala och kommunala satsningar på småbarnsspråk och läsutveckling. Och det vi säger att projekten ska ha är följande. Det ska vara en långsiktig satsning för att stimulera språkutveckling. Och i ansökan får man även då ange hur man ser på projektens utveckling under de kommande åren. Det ska rikta sig till barn som är mellan 0 och 3 år och vuxna i deras närhet. Och det ska utgå från varje enskild familjs behov. Och här ser vi det individuella mötet som ett viktigt inslag. Det ska stärka föräldrar i deras betydelsefulla roll för barnets språkutveckling. Och det ska utveckla en hållbar samverkan mellan folkbibliotek, barnhälsovård och förskola. Stödet kan alltså sökas en gång per år. Och man kan bara söka så som Anna sa också, antingen projekt eller nätverksbidrag. Och en kopia av ansökningsblanketten finns på webben så man kan redan nu börja planera sin ansökan. Jämfört med språknätverksbidraget finns det dock inte en specifik summa som man söker. Där är det ju 50 000. När man söker projektbidragen så lägger man upp en budget istället och söker helt enkelt det man behöver.
Vanligt att söka för när det gäller projektbidrag, det kan vara vikariekostnader, lönekostnader, kostnader för kunskapsdagar som föreläsare, lokal, resor med mera. Det kan vara för studiebesök. Man kan dock inte söka för produktion, till exempel produktion av en utställning eller liknande. Men däremot för att sedan driva den verksamheten inom det här som man producerar kan man söka för. Man kan inte heller söka för medier, för böcker. Då hänvisar vi istället till inköpsstödet för folk- och skolbibliotek. Vi tycker att det är bra om man har en nära dialog med sina samverkanspartner när man ansöker, när man skriver sin ansökan och när man tar fram sin budget. Och tänka på att löner, vikariekostnader kan behövas i alla ingående verksamheter. Och vi ser gärna att man har en egen insats eller medel från annat håll. Lokal, personal och liknande kan också räknas in som egen insats. Och här ser vi att det är lite olika hur man gör när man ansöker från olika projekt. Men vi tycker då att det är viktigt för långsiktigheten att vi ser att det finns egna möjligheter att stå på egna ben. Har ni också fått då projektbidrag så har ni möjlighet att använda det material som vi har tagit fram kostnadsfritt. Och det handlar till exempel om våra bokstartskassar, våra vykort och foldrar med mera. Och bidraget kan som sagt inte användas för inköp av böcker. Ja, det var nog det jag tänkte säga. Så Anna, du kanske vill prata vidare om bedömningskriterierna. Ja, vad händer när vi har fått in ansökan? Jo, vi läser ju alla ansökningar. Och så bedömer vi handläggare varje enskild ansökan i förhållande till övriga ansökningar. Och så diskuterar vi fördelningen av stödet i sin helhet. Och sen tar Kulturrådets generaldirektör, eller nu coronatider är det enhetschef, som fattar beslut om bidraget. Och beslutet kan inte överklagas. Men varje enskild ansökan, det bedömer vi handläggare utifrån följande bedömningsgrunder. Och vi vill ju gärna se det här vi har varit inne på under projektbidrag och språknätverk redan. En sektorsövergripande hållbar samverkan. Det är väldigt viktigt just inom bokstart. Vi vill också se ett familjecentrerat arbetssätt. Utgå från varje enskild familjs behov. Stärka föräldrarna i sin viktiga roll. Det här med engagemang och delaktighet hos den som får ta del av bokstart. Och även hos er då inom bibliotek, barnhälsovård, förskola eller andra parter som ingår i bokstartansökan. En långsiktig vision och plan för fortsatt arbete efter satsningens slut är också väldigt viktigt. Här pratar vi om hållbar och långsiktig planering och också en implementering i kommun och regioner. Vi vill också lyfta fram att det ska framgå ett utvecklande och lärande förhållnings- och arbetssätt. Den här del- och lärkulturen är väldigt viktig för bokstart. Att ni deltar i erfarenhetsutbyten och kunskapsspridning utifrån era lärdomar på olika sätt. Men vi har ju också de här markörerna för Kulturrådets bidragsgivning generellt och att ansökningar ska kännetecknas av förnyelse och utveckling. Det handlar ju bokstart mycket om, vi är ju i en utforskande fas nu. Tillgänglighet och spridning i hela landet. Och vi har ju också uppdrag att sprida bokstart till fler. Så där är det också viktigt att det får in fler. Också där med interkulturellt utbyte och samarbete. Barn- och ungdomsperspektiv. Rättighetsperspektiv. Både mångfalds-, jämställdhets-, hbtq-, tillgänglighetsperspektiv och barnrättsperspektiv förstås. Vi ser ju också gärna att prioriterade grupper, så som det står i bibliotekslagen, finns med och det är också en utvecklingsdel inom bokstart. Det kan vara nationella minoritetsspråk, att främja flerspråkighet och också nå grupper som har svårt annars att nå få samhällsinsatser. Men Nina, hur gör man sen när man har fått ett bokstartsprojekt och ska redovisa? Ja. Då är det så att man redovisar på en särskild blankett och den hittar man i online-tjänsten.
den dyker liksom upp där ungefär en månad innan ens sista redovisningsdatum. Men en kopia och redovisningsblanketten finns också redan nu på webben så att man kan kika i förväg. Så det är vårt ena ben när det gäller redovisningar. Sen har vi ytterligare ett ben och det är så att vi i januari varje år skickar ut både en Word och en Excel, ett Excel-dokument för att få in lite mer kvalitativa data för vår uppföljning. Och det skickas ut av Martin Rickardsson som är utredare här på Kulturrådet och som är en del av vårt bokstartsteam. Så det mejlas alltså ut i januari varje år. Det betyder att man får det alldeles i början av sitt projektår. Och det meningen med det är att man ska veta vad det är för uppgifter som vi vill ta del av så att man ser till att man kan samla in dem under sitt projektår. Så bra att kika igenom det när det kommer. Och sen får man skicka in det tillsammans med den här ordinarie redovisningsblanketten genom online-tjänsten då. Ja, så var det med redovisning. Men vad är då på gång inom Bokstart? Det händer ganska mycket. Vi har en nationell uppföljning av Bokstart Sverige. Det vill säga alla projekt som har varit igång sedan 2014. Vi har en konsultfirma, Governo, som samlar erfarenheten och kunskapen kring arbetet med Bokstart. Genom att intervjua alla 27 bokstartprojekt, men även Språkstart Halland som har betytt väldigt mycket för bokstartrörelsen i Sverige. Det kommer vara 6 bokstartprojekt som blir fallstudier. Och det är Gotland, Skåne, Härnösand, Enköping, Sundbyberg och Göteborgs bokstartprojekt som djupdykes lite mer i och vecklas upp. Och Governo analyserar och gör rekommendationer och kommer presentera ett förslag och en riktning för vidare införande av bokstart i fler kommuner och regioner i Sverige. Och den här nationella uppföljningen kommer vi publicera i september. Men sen har vi också en kunskapsöversikt som ska samla relevant kunskap om läsfrämjande satsningar riktade mot småbarnsfamiljer, till exempel bokstartssatsningar utifrån både svensk och internationell forskning samt öka kunskap och förhoppningsvis inspirera myndigheter, kommuner, regioner och verksamheter att satsa på läsfrämjande och småbarns språkutveckling. Den kunskapsöversikten har vi just initierat. Governo kommer att skriva den också. Och vi kommer gå in på vad är bästa sätt att mäta effekter, vilka metoder är framgångsrika, målgrupper just inom family literacy. Hur kan man jobba med uppföljning, samverkan, hitta stödstrukturer för breddinförande och jobba med metaanalys och litteraturöversikt. Arbetet har just satts igång och vi hoppas kunna publicera en kunskapsöversikt i december 2020. Ja, så kan jag berätta att vi har på gång ett nytt kunskapspaket som vi tar fram i samarbete med MTM. Våra kunskapspaket hittar ni på bokstart.se och de är till för kompetensutveckling antingen för en grupp medarbetare eller för enskilda både inom sin profession men även som privatperson, som förälder eller om man är intresserad på något annat sätt. Det här kunskapspaketet som vi tar fram med MTM kommer att ha tema kring språklig sårbarhet och tillgänglighet. Och som sagt, det är någonting vi jobbar med. Det kommer att publiceras förhoppningsvis senare i år. Vi håller också på att ta fram lite nytt material. Ett främjande material och det bygger på den här foldern som vi har tagit fram sedan tidigare som heter Det börjar med dig. Som handlar om småbarnsspråkutveckling. Och för det här nya materialet har vi vaskat fram de viktigaste budskapen och presenterat dem på ett lättillgängligt och inspirerande sätt.
För det handlar ju om det här, att läsa är magiskt. Att få fler, både små och stora, att börja läsa och sprida budskapet om läsning och språkutveckling. Bokstart.se, som vi hoppas att ni börjar se som sitt kunskapsnav, där vi har både filmer, korta filmer, ni vet de här underbara med Carina Fast, översatt nu också till fler språk. Man kan ladda ner YouTube-listan när man är ute och visa i väntrum eller på bibliotek och annat. Massor av artiklar som ni kan använda i språknätverk eller i projekt för fortbildning eller för att dela ut till föräldrar. Informationsmaterial, bland annat vara populära om småbarns språkutveckling i olika åldrar, översatt till 25 olika språk. Och där jobbar vi ju med än mer material, som Nina sa. Och jag tänker också här att vi har ju flera kunskapspaket som jag hoppas också att ni använder, till exempel på fortbildningsdagar om nationella minoriteter, om flerspråkighet, om småbarns språkutveckling, om läsning för det minsta, om samverkan, samspel. Och vi tar gärna emot också önskemål. Det här saknar vi. Bygg på med det här. Så kontakta gärna mig, Anna Hellgren, eller Nina Suatan på Kulturrådet för, så att vi kan utveckla bokstart.se mer. Vi har också infoutskick till er som är kontaktpersoner inom bokstartrörelsen. Och vi jobbar också med sociala medier. Vi har ju Bokstart på Facebook som jag tycker ni ska följa, där ni får aktuella händelser, uppdateringar och info. Det är bara att haka på och gilla Bokstart på Facebook. Men ibland gästar vi också Kulturrådets Instagram. Och kom ihåg när ni gör saker och tagga gärna inlägg med hashtag bokstart. Men nu kommer vi prata mer om framtiden. För som vi har sagt, 2020 så löper vårt regeringsuppdrag för bokstart ut. Så många är ju nyfikna om framtiden. Därför kommer jag nu lämna ordet över till vår chef, Lotta Briljöp Björnstad, för enheten för litteratur och bibliotek, som ska berätta mer om bokstarts framtid. Tack Anna. Ja, som det har hetat den här våren, håll fast och håll ut. Bokstart är inte en tillfällig satsning. Vi har ett tidsbegränsat regeringsuppdrag, men vi räknar ju på Kulturrådet med att fortsätta den här verksamheten under lång tid framåt. Det som är osäkert idag är vilka ekonomiska resurser vi har, men vi har ju ett stort uppdrag inom läsfrämjande, ett nationellt strategiskt uppdrag inom läsfrämjande, och vi ser bokstart som en av de viktigaste pusselbitarna i det uppdraget. Som myndighet så är det så att vi lämnar ett så kallat budgetunderlag till regeringen varje år, där vi beskriver viktiga prioriteringar där myndigheten ser fortsatta behov av medel och utvecklade uppdrag. Där har vi naturligtvis lyft fram bokstart eftersom den här projektperioden är över nu. Vi har lyft fram att vi ser att det behövs fortsatt men också utökad finansiering för att ge fler kommuner möjlighet att prova bokstart. Vi ser också att vi vill ha ett fortsatt uppdrag att sprida bokstart till nya kommuner. Och att vi behöver i framtiden ha mer dialog med kommuner och regioner om hur vi tillsammans kan utveckla bokstart. Och den här uppföljningen som vi gör nu kommer att vara en väldigt viktig grund för de dialogerna. Vi har också läsdelegationen i ryggen, den stora utredning som gjordes om läsfrämjande och som kom ett betänkande för ett par år sedan som heter Barns och ungas läsning, ett ansvar för hela samhället. Det är ju en titel som passar som hand i handsken för bokstart, för det är precis det handlar om. En samverkan mellan professioner, mellan samhällsområden och mellan politikområden. Läsdelegationen rekommenderar regeringen att permanenta bokstart. De rekommenderar också att man utökar dialogen på nationell nivå mellan statliga myndigheter och pekar särskilt på Skolverket och på Socialstyrelsen. Och Kulturrådet har ju dialog med andra myndigheter, men här finns det mer att göra i hur man fördelar uppdragen på myndigheterna. Så vi hoppas ju på att regeringen väljer att
genomföra läsdelegationens förslag, och det är också en del av den överenskommelse som finns mellan regeringspartierna och Liberalerna och Centern i januariöverenskommelsen. Så har man sagt att läsdelegationens betänkande är en av de saker som man har med sig där. Så vi har gott hopp om att vi har stöd från regeringen, men som myndighet så måste man faktiskt också invänta att få formella uppdrag såklart. Men som sagt, även om vi inte skulle få ett väldigt tydligt riktat uppdrag, så har vi möjligheter att fortsätta jobba med kunskapsspridning, projektdelning, stöd och så vidare. Så att Bokstart kommer att fortsätta, och frågan är bara hur mycket och om hur mycket vi kan växa. Men en sak som är viktig att komma ihåg är också att Bokstartmedlen idag 10 miljoner. De räcker ju inte för att bekosta verksamheten i alla kommuner. Utan går man in i Bokstart så måste man från början tänka på hur man ska införliva det här i sin ordinarie verksamhet. Bidragsmedlen är projektstöd för att kunna pröva och utveckla och testa nya sätt att arbeta. Men man måste från början tänka på hur man ska ta ett långsiktigt ansvar för att börja jobba mer ambitiöst med att stödja småbarns språkutveckling genom samverkan mellan professioner och verksamheter. Som det stod i en rapport som kom för ett antal år sedan, dags att höja ribban. Det är ju någonting som gäller fortfarande. Det här seminariet som vi har haft nu, det har spelats in. Så att om ni kom in för sent eller om ni har kollegor som skulle ha nytta av det här, så går det bra att tipsa. Ni kommer att kunna titta på det igen. Vi samlar alla frågor som kommer in nu. Och vi kommer att publicera frågor och svar både på kulturrådet.se och bokstart.se. Så att det finns alla möjligheter att ta del av svar och presentationer i efterhand också. Det var detta. Nu är det helt enkelt dags för oss att svara på era frågor. Så att jag lämnar över ordet till mina kollegor. Jag finns också här för att svara på frågor. Och vi kommer sortera frågorna mellan oss helt enkelt beroende på vad det är för något som ni undrar. Så tack för just nu. Och jag kommer vara den som guidar i frågorna som har kommit in. Och vi försöker besvara alla frågorna nu. Men om vi inte hinner med att besvara alla så kommer vi svaren finnas med på webben som Lotta nämnde också. Och den första frågan som har kommit in från Louise lyder: om vi inte skulle få bidraget för inköpsstöd till folk- och skolbibliotek, kan vi då söka medel för böcker i Bokstartsprojektet? Ja, och den frågan kanske du fick svar på, Louise, när jag pratade om projektbidraget. Man kan alltså inte söka, eller man kan alltså inte använda projektbidraget för att köpa böcker. Så tyvärr svaret nej på den frågan. Kerstin undrar så här: de arbetar just nu i ett språknätverk som de fått bidrag till från Kulturrådet på 50 000 kronor. Och det bidraget ska gå till en förstudie som förhoppningsvis kommer leda in i Bokstart. Och målgruppen är romska familjer. Och de har sett svårigheter med denna målgrupp men har inte gett upp utan kämpar vidare. Och det som Kerstin undrar över är om Bokstartsansökan. Måste den också rikta sig mot romska familjer även om vi upptäcker att detta kommer bli svårt? Eller finns möjligheten att ändra målgruppen? Eller utvidga till att fokusera på de områden där vi vet att många romska familjer bor? Då svarar jag, Anna Hellgren, ja. Det är ju därför det är bra att ha de här språknätverken eller göra kartläggningar och annat. För det handlar ju om att då spetsa in och det ni ser i behov. Och det som vi sa inledningsvis också, Bokstart nu handlar om en utforskande fas, att också svara upp till de lokala behoven. Så ni får vidga, ni får fokusera in på vad är behoven just i det här området eller i vår kommun eller i vår region. Så svar ja. Sök. Bra. Och Kajsa Broström skriver: är det någon chans att söka i år för år ett i ett större projekt? Och sen om det inte är säkert för mer bokstartsmedel från 2021?
Ja, då kan jag prova att svara på den frågan, Nina alltså. Det här är någonting som vi har diskuterat internt också, men vi har bestämt oss för att vi kommer att släppa in nya projekt i år. Och vi har gott hopp om att fortsätta kunna ge medel till de som söker första året i år, även om vi inte är helt säkra på hur framtiden ser ut. Men vi vill uppmuntra även nya projekt att söka i år. Hoppas att det var svar nog. Om det är någon av mina kollegor som vill fylla på där så får ni gärna göra det. Annars går vi till nästa fråga som lyder. Då 2020 är sista året som det ser ut, kan man alltså söka projektbidrag som används under 2021 men inte längre? Förstod jag frågan rätt så att de tror att det slutade 2021, eller det är ju så här att vi har ju, Lotta sa ju det väldigt tydligt, vi har ju regeringsuppdraget och den budget från regeringen på 10 miljoner som täcker nu 2020 som då blir verksamhetsår 2021. Men sen har vi i vårat budgetunderlag för Kulturrådet lagt bokstart för 2023. Nu är vi ju i osäkra tider, men ja, och vi är en myndighet så det är svårt att säga, men som det ser ut så är ju planerna att bokstart blir en del i Kulturrådets verksamhet i någon form och att det också kommer finnas pengar för bidrag. Så att med Kajsa och med den här frågan så säger jag sök och sök flerårigt. Har ni tänkt 3 år långsiktigt? Då söker ni för 3 år. Nej, jag tänker bara, vill man bara söka 1 år så gör man det också. Det kan ju vara så att man vill prova i 1 år. Man kan söka också för 2 år. Så att det är valfrihet. Men sök. Anna-Stina frågar, detta kanske ni kommer till. Men hur ser ni på att hembesöken inte kan genomföras i coronatider? Hur ska vi gemensamt hantera det? Ja, så som vi har hittills hanterat det här är ju att lyssna på våra projekt för att vara i kontakt och dialog. Och i det fall man behöver så kan projekten pausas och projekttiden förlängas till exempel. Men vi har ju fått in flera rapporter från olika projekt och ser att man kan hantera det på olika sätt. Så att vi har ju inte gått ut med någon liksom riktlinje eller så från vår sida, utan man låter olika projekt hantera det efter sina lokala förutsättningar. Men som sagt, vi förstår ju verkligen den här problematiken och vi har ju stora möjligheter att förlänga projekttiderna. Och man som projektledare kan också komma in med en reviderad budget om det behövs eller verksamhetsplan för den här projekttiden. Så att, vad vi uppmuntrar alla är att ha kontakt med oss helt enkelt. Så hjälps vi åt så gott det går. Och vi kan väl ändå säga att några tips kan vi ge. Gotland till exempel kör ju digitalt möte med föräldrarna. Det kan man också ha. Några ringer upp med mobil. Många hänger en påse på dörren med informationsmaterial och så hör man av sig digitalt eller mobilt. Eller så träffas man ute som några gör i anslutning till en lekpark eller utanför biblioteket eller en plats som man väljer med förälder och har ett bokstartssamtal och läser tillsammans med familjen. Så man kan ju hitta lite olika lösningar. Några är inte påverkade för det ingår i barnhälsovårdens program som rullar på, men det ser väldigt olika ut eftersom många har valt olika modeller och samarbetspartner. Så där får man lyssna in, men som Nina säger, vi kan pausa, vi kan förlänga och det här är ju någonting vi har stor förståelse för inom Kulturrådet. Men vi vill ha en dialog med er förstås. Jättebra. Arvidsjaurs bibliotek undrar om de söker projektpengar till hösten. När kommer de få beslutet kring sin ansökan?
Ja, och då är det så att från sista ansökningsdag så brukar vi ha ungefär 8 till 10 veckor på oss innan beslutet är klart. Och som det är nu så har jag för mig att vi brukar ha beslutet kring mitten, slutet på november, kan det stämma? September, oktober, ja, mitten på november ungefär. Är det tillräckligt svar, även om det varit lite vagt här? Jag tror att det står också på vår bidragssida 10 veckor efter sista datum. Men vi brukar nog vara lite snabbare eftersom vi har inte så omfattande ändå bidragsomgång. Men 8 till 10 veckor. Och sen brukar ju de allra flesta påbörja då sitt projektår i januari året efter då. Gertrud undrar om det finns en öppning för dem i de stora kommunerna som redan har bokstart att söka för nya stadsdelar. Vill du ta den, Lotta, kanske? Ja, vi har ju pratat om det här. Det är ju så att det finns begränsade bokstartmedel och vårt uppdrag är att i första hand att sprida bokstart till fler kommuner. Så vi prioriterar ju nya kommuner när vi får in nya ansökningar. Och det beror ju på att 10 miljoner är inte särskilt mycket pengar uppdelat på 290 kommuner. Så svaret är ju faktiskt att det är svårt att prioritera nya ansökningar från de kommuner som redan har bokstart. Om vi skulle få betydligt mer projektmedel så skulle det här kunna ändras. Men som det ser ut nu med 10 miljoner i projektstöd så prioriterar vi inte ansökningar från kommuner som redan har fått stöd. Tina skriver att de har fått projektpengar för 2020 och undrar om det finns svårigheter med att genomföra projektet. Som det var tänkt från början, kan då projekttiden utökas till att innefatta även våren 2021? Ja, det går bra. Det är bara att man då tar kontakt med oss och diskuterar det här. Och vi kan som sagt förlänga projekttiderna. Och just så som omständigheterna är nu så har vi liksom extra förståelse för det här också. Och har möjlighet att förlänga ännu lite längre än vad vi brukar kunna göra. Så att det är bara att ta kontakt med oss. Stefan, sätter du på din mikrofon? Så där, nu är min mikrofon på. Margareta undrade om man kan se det här i efterhand och Lotta var inne på det lite tidigare och det kommer man kunna göra. Vi publicerar webbinariet textat, frågor och svar och en något expanderad PowerPoint-presentation. Och det kommer vi göra både på Kulturrådets och Bokstarts webbar så snart som möjligt. Och där har vi inte fått in några fler frågor. Så om det är någon som vill ställa en ytterligare fråga så går det bra, annars så börjar vi runda av. Nej, inga fler frågor. Då lämnar vi över till dig då, Lotta. Ja, tack så mycket, Anette. Då ber vi att få tacka för idag. Tack för att ni lyssnade. Kommer ni på saker i efterhand, ofta kommer man på någonting precis efteråt, så finns ju vi här på Kulturrådet. Det går bra att vända sig till oss efter webbinariet, det går bra att höra av sig på i nästa vecka eller när helst ni har frågor. Och i första hand så vänder ni er till Anna Hellgren och Nina Suatan som är handläggare för Bokstart. Men glöm inte bort att vi finns här och svarar på era frågor, inte bara när vi har webbinarium utan också vid andra tillfällen. Och så hoppas jag att vi ses på någon delad dag eller i något evenemang där vi delar erfarenheter och kunskaper och tips och idéer kring bokstart. Så att vi fortsätter att hjälpas åt att stödja små barns språkutveckling genom att stötta föräldrar och andra
omsorgspersoner i deras viktiga roll för barnen. Tack för idag. Hej då!